Hej allihopa! Det har blivit dags för mig, Hanna, att få presentera Supersöndagens unika plagg. Det är alltså plagg som vi har skapat precis bara för den här speciella dagen och som bara går att köpa den här Supersöndagen. Men först har jag faktiskt tagit på mig en gåva. Det här linnet är det linnet som heter Ritz Singlet som du som värdinna får om du är värdinna under Supersöndag. På digital eller fysisk träff. Ja, men över till de unika plaggen. Ni ser att jag har tagit på mig ett par coola byxor. De heter Coco Culotte. De är gjorda i ett stretchigt tvilltyg i den här fina mellanbeige färgen. Väldigt, väldigt praktisk och användbar. Och snyggt med byxorna är att de är lite korta. De har vidd längst ner i benet. Midja med gylf, knapp och hällor så att man självklart kan ha ett bälte. Och bak så har den en ficka. Det är fin detalj. De är jättefina så här till ett par sneakers. Men går ju lätt också att dressa upp om man har en klacksko och en liten kavaj till. Superhärliga Coco Culotte pants. Det här är Comfy Top. En jättefin ny style som bygger på en klänning som vi har haft tidigare. Den är fint V-ringad med en lite bred kant som också går omlott fram. En liten holkärm som kommer ner en bit för att den också har en kant längst ut i den lite korta ärmen. Jättehärlig med resår ner till så att den stannar på höften. Och här gjord i mönstret Windflower. Vit print på en riktigt svart härlig botten. Den är gjord i singeljersey, bomull, elastan. Den finns i den här färgställningen men också i den här fina gröna färgen. En ganska mjuk men somrigt och glad färg. Snyggt till de här, men tänk er till ett par jeans eller svarta byxor går också det jättebra. Och som ni ser har jag också tagit på mig ett par platta, lite snyggare skor så att ni ser att det är snyggt till Coco Culotte pants. En annan jättefin topp är Dressy Top, finns i två färger. Här i den här ljusa Ivory White. Den är gjord i jersey-material som vi kallar för slab viskos. Den har lite struktur. Och ni ser att modellen är ganska vid, lite boxig. Och fin detalj på ärmen är att den är lite rynkad. Rund annars i halsen med en söm fram till. Oerhört användbar. Jätteskön. Finns i den här Ivory White och en Blossom som jag ska visa nu. Och som sagt, färgen Blossom är också jättefin. Och här kommer ju detaljerna med den här fina ytan fram. Väldigt bra också. Och i samma fina tyg och i samma fina färg har vi också gjort en Mariette-skört. Jättehärlig kjol, fin längd med en härligt ganska hög volang ner till. Oerhört sval och skön. Perfekt att ha till toppen, men såklart så har vi gjort den i två andra färger också. Mariette-skört finns även i svart. Och i den här fina hallonröda, rosaröda färgen som heter Poppy Red. En annan fin kjol som finns den här Supersöndagen är Concrete skirt. Den är gjord i ett vävt tvilltyg som också det här är jättestretchigt och mjukt. På namnet så förstår ni säkert att vi har gjort kjolen utifrån våra fantastiska jeans i LF Concrete Stretch Jeans. Femfixmodell med en liten myntficka fram, två framfickor funktionella såklart och två fickor bak. Den är lite avställd och har en fin slits fram. Jätteskön. Och här ser ni Concrete Shorts, också de gjorda i det här fina gröna stretchiga tvilltyget. Också de här har femfixmodell, synliga knappar fram, hällor till bältet och funktionella fickor bak. Nu har jag rullat upp dem ett par varv, men om jag rullar ner så ser ni också vilken längd de har nedrullade. Och så har vi gjort en Wish Jacket som vi för första gången lanserade förra hösten. Då i velour men nu i college-tyg.
Den här modellen är ju jättehärlig. Det är som en collegejacka, men vi har gjort den lite sötare med den här lilla puffärmen, den höga mudden i ärmslutet och den här fina ståkragen. Nätt zipp fram till. Den är helt underbar. Och finns den här supersöndagen i den här ljusa Ivory White, men även i en av våra gula favoritfärger, nämligen karamell. Jättehärliga båda två. På sommaren är det ju alltid härligt med lite färg, och det kan man ju verkligen få i den här karamellen. Det är headadress som vi har gjort i ett jerseymaterial, vår vanliga bomull elastan. Stark rosa botten med rött print som vi älskar. Modellen känner ni kanske till sedan tidigare, som sagt headadress. Ett rynkat parti här lite högt upp i midjan, en nätt söt holkärm, fint V-ringad med en liten kant. Bara super härligt. Det ni kanske inte riktigt ser längst ner är att den faktiskt också har en volang. Men den är bara svagt rynkad för att ge lite effekt. Jättehärlig sommarklänning som alltså finns så här rosa, men även en blå mönstrad som jag ska ta på mig nu. Och här är då headadress i Continent Night Blue. Samma modell som den rosa jag nyss hade på mig, men det blir nästan en helt annan klänning för att den är lite mer diskret. Men ändå med det här fina, lite rutiga, oregelbundna mönstret. Jättehärligt. Och i det här fina Continent Night Blue tyget, alltså samma som i headadress, har vi också gjort ett par Eastern pants. En väldigt omtyckt modell som vi har jobbat med i flera säsonger i olika material och i olika färger och med olika mönster. Nu den här supersöndagen så ser de ut så här. Jättefina. Och det här är fantastiska Olga-dress. I all sin enkelhet så är det en jätteskön sommarklänning i jersey bomull elastan. Ni ser att den är fint rundad i halsen. Den har en lite nerhasad ärm där den faktiskt är uppvikt och fast näst så den inte ska rulla ner. Slits i ena sidan. Den är så skön. Den här kommer jag att äga. Och den är bra att bära så här. Men ni vet, man kan ju också sätta ett bälte i midja. Så blir det nästan som en kjol och en topp. Supersköna holiday pants finns den här supersöndagen i 4 färger. Och ni ser, här har jag tagit på mig de svarta. Det är en jätteskön modell med en ganska hög midja gjort i ribbmaterial. Man kan knyta och knytet sitter lite i nederkant på den här midjan. Och även i benslutet så har den hög ribbkant. Fickor fram, släta bak. Holiday pants. Bruna, färgen Pine Brown. Fina i den glada blå färgen Marine Blue. Och jättefina mörkblå i färgen Indigo. Som ni kanske känner till så brukar vi också på våra supersöndagar ha ett 2-pack. Och den här gången så är det jättesköna holiday shorts tillsammans med en annan topp. Och båda plaggen är gjorda i single jersey bomull elastan. Shortsen här ser ni fina, ganska djupa fickor fram. Härlig ribb upp till, precis som på holiday pants. Och ni ser längden på byxorna, och såklart kan man ju vika upp dem om man vill. Det här är det första av 3. De andra 2 ska jag visa nu. Det andra 2-packet är gröna holiday shorts och en vit Anna-topp. Och här är då det tredje 2-packet. Svarta holiday shorts och en randig Anna-topp med mönstret Twins. Så de sitter ihop lite 2 ränderna. Superfräscht.
alltså visat de unika plaggen som finns till försäljning under Supersöndagen. Plus värdinnegåvan som jag visade allra först. Jag tänkte nu bjuda på en liten snabbrepris. Och efter det så visar jag de här unika plaggen tillsammans med plagg ur vårens kollektion och lite Lola-favoriter. Fina Rich Singlet som är Supersöndagens värdinnegåva. Comfy Top finns i Windflower Black och Large Green. Snygga Coco Culotte finns i färgen Dark Beige. Dressy Top i Ivory White och färgen Blossom. Mariette Skirt i färgerna Blossom, svart och Poppy Red. Concrete Shorts och Concrete Skirt i Dark Willow. Wish Jacket i Champagne och Karamell. Headadress i Windflower Begonia Rose och Continent Night Blue. Eastern Pants i Continent Night Blue. Olga Dress i Kiba Dark Beige. Holiday Pants i svart, black, pine brown, marine blue och indigo. Och så 3-2-pack. Anna topp tillsammans med Holiday Pants Kiba Dark Beige eller gröna Large Green. Och det jag har på mig svarta Holiday Shorts med en Anna topp som är fint randig. I breathe in, close my eyes, turn off my phone, clear my mind. I wanna feel my heart ache, need a mistake to feel alive.